Hej, jag heter Claes. Jag är produktchef på Primus och vi står här nere i vår prototypverkstad. Jag tänkte visa er tre nya produkter, nämligen Cooler Backpack, Cooler och Ice Pack. Vi börjar med den minsta Ice Pack som är en liten påse som är helt vattentät i sömtätad polyester. Och den har en rullstängning som gör att den håller helt tätt. Den här kan du fylla med till exempel is eller kallt vatten, vilket gör att den blir utmärkt då att sedan lägga ner i antingen cooler eller cooler backpack för att hålla innehållet torrt och skyddat från isen, men samtidigt fungera som en kylklamp. Coolen och cooler backpack har ett yttermaterial i ripstop polyester som är vattenavvisande. Det finns loopar i webbing runt omkring, vilket är utmärkt om du vill fästa någonting som du kanske inte vill ha i kontakt med innehållet. Men även utmärkt för att fästa på utsidan av en ryggsäck till exempel. Coolen har enkla bärremmar som är justerbara. Antingen bära som en påse på detta vis eller så justeras den enkelt till att fungera som en axelväska. Om vi öppnar upp och kollar så har vi en insida i samma material som Ice Pack, det vill säga en PB-belagd polyester som är sömtätad. Det här gör att de blir helt vattentäta, så det är utmärkt att förvara till exempel is i dem och du riskerar inte att någonting läcker ut. Mellan yttertyget och innertyget så finns det ett EVA-skum som isolerar innehållet och håller det kallt. Det är mjukt och lätt, vilket också gör att du kan justera storleken på coolen med hjälp av rullstängningen. Om vi kollar på Cooler Backpack så har den en ytterficka som är i vattenavvisande materialet. Den rymmer gott och väl en telefon och en plånbok till exempel, vilket är praktiskt att skydda från innehållet om du till exempel bär med dig massa is. På baksidan så finns det ett bärsystem som är justerbart och även en loop för att kunna hänga den i. Både Cooler Backpack och coolen kommer med en inbyggd kapsylöppnare i spännet som kan vara praktiskt. En annan praktisk detalj som finns i både coolen och Cooler Backpack är att när du har använt färdigt den så är det bara att dra ut den vattentäta linen och skölja av den eller torka av den. Så den är också utmärkt för att släppa hem den smutsiga disken till exempel, i och med att den är så enkel att göra ren. En annan praktisk detalj med en mjuk och lätt cooler är att när du har ätit och druckit upp allt innehåll så är det bara att rulla ihop den och den tar nästan ingen plats alls. Till exempel om du stuvar in den i din ryggsäck eller ner i kajaken. Så det här var Cooler Backpack, Cooler och Ice Pack.